Jag ska i A här multiplicera in och förenkla. Så jag tar trean och multiplicerar med samtliga termer i parentesen sådär. Och likadant med fyran i parentesen. Och eftersom att det är ett positivt tecken här före parenteserna så behöver jag inte göra några teckenändringar utan det är bara att köra och jag kan ta bort parenteserna direkt. 3 multiplicerat med 2, det gör 6 stycken x. 3 multiplicerat med 5, det gör 15. Sedan har jag plus. 4 gånger x, det är 4x. Minus. 4 gånger 3, det är 12. Jag har 6x där och 4x där. Då får jag 10 stycken x. 15 subtraherat med 12, det blir plus 3. Så svar av alltihop så blir det kvar 10 stycken x plus 3.